God morgon. Alltså jag har försökt bloggat jättelänge och gjort videos här, men det går inte. Ja, vad fräsch. Jag håller i min bettskena. Ja, men i alla fall. Idag är det 19:e. Freaking. Midsommar. Ja, det är 19:e juni. Och klockan är nu 10. Jag vaknade nyss. Jag ska gå och äta frukost, tänkte jag nu. Sen chilla lite och sen ska vi hämta våra mina kusiner på typ 1. Och så ska jag ordna mig typ 11:30. Men vi hörs. Det blev 2 mackor. Nu ska jag kolla på någon serie och käka detta. Okej, så nu har jag kollat på lite YouTube, jag har kollat på serie, jag har ätit frukost. Nu tänkte jag faktiskt, jag har bytt om. Nu tänkte jag faktiskt sminka mig och göra mig lite klar. Klockan är typ 10:45. Någonting. Vi ska hämta mina kusiner vid 1. Så jag tänkte göra ordning med lite. Och det är så sjukt varmt idag. Också. Så det är väl nice, Andrea. Jag ska som sagt göra mig ordning. Jag kanske inte gör en full makeup. Alltså, vi får se. Jag ska i alla fall göra mig i ordning, så hörs vi. Nu är klockan 11:15. Och vi ska byta bil hos farfar, så. Nu ska vi till ut till farfar och byta bil. Vi ska låna hans bil. Sen ska vi kasta papper. Hämta ungarna. Mina kusiner alltså. Och sen ska vi hem hit. Och sen åka ut till farfar. Och grilla. Oj, nu ser man ju knappt mig. Men nu är vi ute hos farfar. Klockan är 12:30. Jag vaktar hundarna för pappa ska hämta nyckeln till farfars bil. Så. Nu är klockan 1 och vi är hos farfar. Vi har hämtat upp mina kusiner. Jag vet inte vad den andra där tog vägen, men ja. Nu väntar vi på pappa och mina kusiner ska fiska. Eller fiskar du? Jag ska fiska dig. Okay. Jag ska bada. De ska fiska. Jag ska följa med när de ska bada. Lite badplats här. Borta. Jag vet inte när de vill det. När vill ni bada? Jag vet inte. Så. Ja. Sen ska vi grilla. Fiska. Eller dem. Vad? Ingenting. Hejdå. Va? Ingenting. Men Isak, kolla vart du går istället. Men. Nu ska de bada och fiska. Du har inget drag på, det kan jag inte fixa. Ofar. Nej. Vart han då? Men, det är ju samma väg, Isak. Nu är vi snart framme vid badplatsen. Där är mina kusiner ska bada och fiska. Och det ligger typ mitt ute instans. Åh,
Nu är vi här. Oh my god. Jag går ner här. Här, Hanna, finns det en... Åh, gud vad lite strand. Jag trodde det skulle vara större. Den här var ju liksom en liten sandlåda. Åh gud, nu blev det ju varmt igen. Ja. Går det bra? Ja. Ja. Nu är vi i alla fall framme. Jag vill känna på vattnet. Åh fan, det är jättemycket myror. Är det varmt? Nu... Jag ville bara känna på vattnet. Hej Anna. Hej. Hej Isak. Isak, hej då, tjejer. Aj. Hej, hej. Här är Ida. Och kan man vända? Men Anna, kan man veva? Men Isak. Veva! Ja, Ida här. Sen, de är liksom vikta när de... Så man kan öppna upp. Ja, det är bara så. Ida sa ju. Det får ju vara. Har du med dig? Ja, de kommer dyra i år. På grund av corona stod det. Nu är klockan 16:30. Vi ska gå tillbaka till... Vad fan gör ni? Vad ska vi, Hanna? Till sjön. Eller tillbaka dit vi var. Och vad ska vi göra där i sommaren? De ska bada och jag hänger med. För att jag är snäll. Nej, det är inte. Vi ska i alla fall gå tillbaka dit som Hanna sa. Och så. Varför? Nu är klockan 6:30. Vi ska snart dra hem. Vi... Klockan är 6:15. Ja, och då ska vi hem till mig. Men de ville bada en gång till eftersom vi hade ätit fika. Så jag följde med dem. Så nu ska jag sitta här i typ en timme. Till? Ja. Nu är klockan 7:50 och vi har kommit hem till mig. Vi ska vara här och chilla. Okej, nu är klockan typ 9:30. Och jag och pappa dricker lite. Jag dricker cider, det här min andra. Jag drack Smirnoff förut som ni såg. Jag tänkte faktiskt avsluta här videon. Jag vet att den kommer bli kanske lite kortare än vanliga vloggar, men... Ni får stå ut med det. För jag har bloggat ganska mycket tycker jag. Jag ska redigera den här i natt, ikväll. Sen när jag kommer in. Jag hoppas att ni gillar den här videon. I så fall får ni jättegärna följa mig på Insta. Kanske lämna en kommentar. Om YouTube inte tar bort mina kommentarer. Och... Sen får ni jättegärna liksom gilla här videon också, så vet jag att ni uppskattar såna här vloggar, andra videos, och sen får ni jättegärna kommentera videos.